Harry föddes som en helt vanlig bebis och han sov jättemycket. Jag tänkte jackpot, nu har jag fått ett barn som sover, för hans storebror gjorde inte det när han var liten. Sen så såg vi att han var lite, lite gul i sina ögon. Dagen efter skulle vi på 4 veckors kontroll på BVC. Då träffade vi läkarna, då tittade de i hans ögon och konstaterade att han var gul. Då tog vi prover, det här var mellandagarna, precis mellan jul och nyår. Och då sa de till oss att det var allvarliga fel på levern. Och då fick vi träffa våra leverläkare för första gången. Hans lever kan inte dränera sig från galla, så då försöker man göra en korrigerande operation som på en tredjedel av alla barn man gör det på fungerar. Då gjorde man det på Harry när han var 9 veckor ungefär. Så vi gick från att vara en helt vanlig familj med ett barn som inte var sjukt, och 19 dagar senare så opererades han i 15 timmar på Solna första gången när han var ungefär 9 veckor. Efter Harry gjorde sin operation på Solna så mådde han ganska bra. Efter ungefär 6 månader så började han må sämre och sämre. Så vart vi inläggda på sjukhuset. Och då började vår egentliga väntan på en lever. Då väntade vi 21 dagar, vilket i det här fallet inte låter särskilt länge. Men då tanke på att Harry var så sjuk så att han kunde inte röra sig. Han kunde inte äta. Han mådde illa hela tiden. Vi kunde inte ta i honom och byta blöja, utan varje gång var vi tvungna att ge honom lugnande. Han samlade på sig så mycket vätska i buken så man var tvungen att sätta akutdrainage för att tappa honom på vätska för att han skulle kunna andas. Så väcks jag på natten av en sjuksköterska som säger: vi har en lever till Harry. Och jag sätter mig upp i sängen och man har väntat så himla länge på det här för att han var så himla himla dålig. Men ändå så vet jag inte så här, jag tror att jag säger till henne så här: vad gör jag nu? Och hon så här: det kanske är någon du ska ringa. Och då ringer jag till min man, till Mattias, och säger att det finns en lever till Harry och att de kommer dra igång 6 på morgonen. Och det är då allting vänder och det är då äntligen Harry börjar må bättre. Det finns ju såklart en oro. Tänk om han blir dålig igen? Tänk om han behöver opereras igen? Kommer levern räcka hela tiden? Kommer han bli sjuk igen? Sen finns det också en annan oro. Han har ju ärr på hela kroppen. Han kommer vara borta ganska mycket från skolan, för att får han en förkylning kan han få lunginflammation och behöva bli inlagd. Han blir sjukare än vanliga barn. Och hur kommer han ta sig emot? Kommer de titta konstigt på honom på grund av hans ärr? Och lite sådana saker. Han kan inte vaccinera som vanliga personer, så han kan inte resa till alla länder till exempel. Hur mycket kommer det begränsa honom? Så att det är väl glad att det finns en oro. Väldigt många människor som jag har träffat, ganska många föräldrar, de tänker så här: tänk om det värsta händer. De är liksom redan flera månader bort. Medan jag försökte fokusera på: vad ska vi göra idag? Ska vi ta ett provprov? Ska vi göra en lungröntgen? Ska vi ner på ultraljud? Och det svaret som man fick på den undersökningen var det man kunde gå vidare med. Och då så kunde man ha ett kort fokus. Då var det lite upp till mig. Hur gör vi lungröntgen bra? Eller hur ska vi ta de här proverna? Ska Harry ha fastat? Ska han ha med sig sin filt? Behöver jag ta med mig någonting ner? Kommer vi att få vänta? Sen så tror jag det är viktigt som förälder att faktiskt försöka ta hand om sig själv. Du måste äta. Jag var så här, jag köpte kläder jag tyckte om att ha på mig. Jag åt mitt godaste godis. Allting bara för att få orka vara lite förälder också. Och få vara sig själv. Sen så tror jag att det är viktigt, vilket jag tyckte var väldigt svårt, var att komma ihåg att det fanns en värld utanför sjukhuset. Man var mamma till ett annat barn, kanske man hade familj, ett liv, en man. Ja, det var extra svårt för mig att inte bara gå upp i att vara mamma till ett sjukt barn på sjukhus. För det blir nästan lite som ett jobb.